Hallå hörni, jag hoppas att det är fett bra med er. Idag hänger vi här, vi är i GTA. En vacker dag alltså. Dags för lite bankrån. Och eftersom det är bankrån så tänkte jag att jag behöver ha någon så här. Jag har ropat in en praktikant, skulle jag säga. Jag behöver någon som så här, du är backup du alltså. När jag ska göra jobbiga grejer liksom. Så Regina, du är med i GTA då, alltså, hur känns det? Alltså det är jätteovant. Det var länge sedan du ligger där. Det var länge sedan jag spelade. Oj. Vart är vem är du på kartan? Sitter du tillsammans med någon eller är du ensam? Ja, nu är jag med någon. Har du hittat polare redan alltså? Ja. Vänta, är du som epan? Nej, ja. Har du epan? Vänta, vad är det här? Vänta, vad är det? Ja, det är den här. Det är nej, det är Silas bil han har, eller? Han är ju någon sån där Opel Corsa eller något alltså. Oh my lord, vad är det här han har? Raggare, det står så raggare på dig. Han har ju Biltema avgasrör alltså. Vad sjukt. Raggare. Det här är, alltså jag gillar det att det blir epan också alltså. Ja eller hur. Jag fick så många kommentarer förra. Han bara, testa alltså, jag måste testa. Hoppa, vi snor den så länge, vi lånar den av honom. Kolla, han har ju brandkläder på sig. Han ser ut som en brandman. Men fick så många kommentarer om att vi måste köpa den här bilen. För att den är, alltså, wow. Det här är ju, i Sverige har vi ju Volvo. Det är vår liksom största bilkulturen. Och hem och sänka Volvo, bara bötta den. I England, det här är Englands bilkultur. Alltså, ifall någonsin undrar hur det ser ut där. Här är det, kolla, den här takbox också. Jag såg det, vi ska snacka om takboxen. Ja, det gjorde jag alltså. Nej, vad sjukt, vi måste plocka hem en sån här sen. Vad kostar det? Vänta, så kolla. Erkänd att den kostar typ 4 mille. Vänta, vart är den? Vad roligt ögaströld, bara dinglar. Nej, den var jättebillig. Den kostade bara 300 000. 400 000. Wow, vad sjukt. Jag tror att det var superdyr. Nej, vad galet. Regina, du är med idag så? Jag tänker vi ska köra lite. Vi ska köra lite bankrån, köra lite heist. Hänga lite, köra lite GTA. Alltså, jag vet inte hur bra jag kommer vara på de här bankrånen, men... Jag fyller ut en plats i alla fall. Du måste vara bra, Regina, annars blir du kickad till Minecraft igen, alltså. Jag är ledsen, alltså. Nu får du steppa upp. Vilken level är du? Du är level... 114, tror jag. 111? Du har ju ingen ursäkt nu, alltså. Nu får du vara hit om, okej? Ja. Nice. Bra, hjärtat. Jag skojar med. Men du lirar på, det som är nice nu lirar du på stora datorn, så du kör inte på laptop som du gjorde förut. Ja, så nu ser jag lite bättre. Du ser bättre, du kör med kontroll också. Du borde ju köra med tangentbord alltså. Du kör ju Minecraft det är lite... Ja, men det är inte så komplicerat. Med kontroll eller? Ja. Jag fattar vad du menar. Nej, alltså på tangentbord, så, alltså på Minecraft är det inte så komplicerat. Jaha, jag fattar. Jag trycker på typ två knappar. Det är ju samma med GTA, det är... Ja, men det blir väl så här stressat, man ska ta fram vapen, man ska fylla på ammo, man ska göra det, man ska ringa. Alltså, jag kommer bara bli förvirrad. Ja, okej, sant alltså. Hallå, vet du vart vi är nu någonstans? Jag ska invita här då. Nej. Vänta en sekund. Offer to, vart har vi det? Alltså, där. Checka din telefon nu alltså. Vi är vid ett ställe. Jag måste bara tacka för bilen. Måste skaffa en. Alltså, jag blir ju kär i bilen. Asbo heter det. Men det är jättemånga som har kommenterat att det var en bil som finns nu uppdaterad, så vi måste ju köpa den. Kolla vad sjukt, det är glasmotor. Jag älskar den här bilen. Det är ju Biltema bilen nummer ett. Nej. Alltså. Ska du snå hans bil nu? Nej, men jag kunde inte komma in. Tryck på upp telefonen. Tryck upp på upp bilen. Ja, det gjorde jag. Jo, sen så har du invites där i mitten. Hittar du? Nej, men jag fick inte. Jag testar skicka en alltså. Fick du eller tappade bort? Nej, alltså jag fick inte. Kolla nu då. Nu borde du få. Måste komma in och kolla här alltså. Följer du med dig? Ja. Nice, du får checka alltså. Jag köpte det här. 4 miljoner kostade, så att det får vara värt det. Men jag hoppas det. Det är som en nice, vet du, jag köpte 4 miljoner. Uppgraderade för 1,5 miljoner, right? Så att jag kan styra alla eller hur? Så jag kan styra alla mina affärer härifrån. Så att jag kan så här, kom ihåg alla motorcykeluppdrag och flygplansgrejer vi gjorde förut. Nu kan jag styra dem. Och vi är alla samlade. Alla är samlade på en dator. Fattar du skönt alltså. Vad skönt. Hallå, kom och kolla här också. Här är cirkelgången här. Checka här. Här, det är här som gör så att det är värt 4 miljoner, okej? Okej. Vänta.
Okej, okay. Sådär. Oh, vad läskigt! Eller hur, in i källaren alltså. Wow. Jag gillar att alla bara följer med ner i källaren. Varför? Vad är folk i... Vem skulle göra det alltså? Kolla, din dubbelgångare är bakom dig. Har jag en dubbel... Ej, vad sjukt! Kolla på Ej, han har ju Regina, han har ju lysande dojor alltså. Du vet de här brudarna på Instagram står och dansar och så här, kör danstävlingar för så här, helt ensamma. Det är ju sådana dojor han har alltså. Nej, vad sjukt. Jag sitter och chattar alltså. Ja, jag är rolig. Får se. Jag är redo. Nu blir det press. Nu är jag redo på roligaste meddelandet. Nice. Haha, tack. Hallå, kom. Du måste kolla Alfa. Oj, jag sprang in i bordet. Alltså, nice. Wow. Vad ser jag, vad tycker jag alltså? Alltså, jag springer in i allt, Morris. Ja, men du är ju såhär GTA-klumpig. Eftersom man inte spelar på ett tag, man blir ju helt Wow. Du ska få se mitt heist garage sen alltså, där snackar vi. Det är inte så mycket som har hänt här än så länge. Nej, okej. Okay. Okej, okay, men hallå, jag ska kolla på mitt bräda. Jag ska kolla vad jag ska göra. Du vet för vad jag gillar. Jag har mycket där. Grejer att göra alltså. Mhm. Vänta. Vi ska kolla in kasinot jag har gjort. Och så behöver vi veta vad de har nere i kasinot. Okej, okay. Less håller på att snacka med dem här så. Just det, Morris, vet du vad du måste göra? Nej. Du måste hjälpa mig att uppdatera allting. Typ så att jag har alla senaste coolaste grejerna. Ja, du har ju missat så mycket din stackare alltså. Ja. Vänta, så bara kolla, Less snacka någonting om någon hemliga dörrar nu. Vi gör någon sån här Ocean's Eleven och vi fixar någon kasinomodell. Alltså Regina, det här börjar spåra. Det är galet. Ja, det är tur att jag är med dig. Alltså, du får verkligen vara grym på panga nu, för det kommer bli katastrof. Jag vet inte riktigt vart. Scope out, casino, access point, scope. Det finns jättemycket att scopa. Alltså. Det är mycket så här hemliga grejer vi ska kolla in. Vault contents, alltså. Ska vi checka den? Vi gör den. Har jag hakat på nu kör vi alltså. Vänta, ta det lugnt. Det kommer bli utskickat, tror jag. Nej, vänta, Morris. Jo, men du borde bli utskickad alltså. Eller hur? Kolla en skrin. Kommer du ut? Vänta, ska jag ringa en bil? Jag ringer en... Här, bara jag typ in. Kom hit. Funkar. Vart? Kolla, helikopter borta. Åh. Jag har fixat. Och så clown. Alltså, bara clownt utan. Ja, nej, men Regina, du har missat så mycket. Nej, kommer köra. Du har missat så mycket grejer alltså. Det finns så mycket nya bilar, så mycket nya saker du behöver köpa. Man kan ha typ en radiostyrd bil nu, visst är det? Va? Ja, jag vet. För du körde senast med Doomsday Heisten. Oh my god. Va? Det här skulle du svära där. Alltså, du får inte göra det igen. Då blir vi ju gul. Jag hörde vad du skulle säga. Jag tror redan jag har sagt det en gång. Nej. Vänta. Regina? Regina? Ja. Jag hann inte. Jag, nej. Okej. Okay. Regina, du är med i GTA-sitten och du ska stoppa sånt här från att hända. Varför sköt du inte ner med laserstrålar i ögonen alltså? Jag har inga laserstrålar i ögonen. Har du inte alltså, Regina? Okej, okay, just det, du har inte laservapen. Just det, det finns laservapen nu. Jag vet. Ifall jag står och håller i en megabössa som skjuter lilla strålar så vet du varför. Okej, okay, vi ska se vart vi ska på kartan. Strunt i trubbadubben. Vi kubbar till gula området alltså. Vart är okay. Du någonstans? Är du... Ja, du är på en parallellväg alltså. Ja. Okej, du den som kommer dö först ifall han går och jagar dem. Vänta, det står värsta securitybilen här. Den här känns som vi ska sno. Det är den här Camacho, vad heter den? Canis någonting. Vi håller på att leta efter någon security guard. Ser någon som står och har en öronsnäcka och ser typ ut som man jobbar med Reinfeldt så... Där. Eller? Ettan. Hittar du den? Ettan. Eller hur? Nej. Jag kommer springa där med mitt vapen. Vänta, delete. Det var inte han. Alltså det är han, men jag tror jag måste gå närmare honom, eller? Hello, ursäkta. Nu kommer jag säkert behöva köra, nej. Ska jag gå och snacka med honom? Vad ska vi göra? Här. Okej, okay. Vi ska hacka honom. Regina, jag hackar security-killen här, alltså. Vänta. Stay. Jaha, han ska inte få reda på oss. Regina. Han har ju redan sett oss. Han är fixad. Jag blir avskjuten. Vilken tur, kör vi. Regina, jag fixar honom. Ursäkta, alltså, stanna. Sådär, då springer vi. Regina, in i Porschen. Åh. Kom. Okej. Vet du vad som hände?
Nej, jag fattar inte. Vi skulle hacka honom. Det gick inte så bra. Det är lugnt. Jag fixar det, jag kan skjuta lite hårt. Kan du panga poliser? Jag blir av med sluten så länge alltså. Det är nu vi hade behövt ta din epa. Det är nu vi hade behövt ha epa. Så hade, de hade men står inte, vi där bakom? Lyssna. Jag tänker fel. Jag har ju pimpat massa bilar för casino-heisten. Nej, kolla, de har den här BMW som är fett med pengar. Jag har ju pimpat massa bilar för casino-heisten. Som är såhär, alla är såhär gråa, såhär svarta, det är en röd Ferrari. Du fattar. De är fett misstänksamma. Vad gör polisen när de ser en gråa Audi RS5? De stoppar den såklart. Vad gör polisen när de är ute och letar efter bankrånare, ser EPA? De bryr sig inte. För att det är en EPA. De skulle inte förvänta sig någon. Man rånar inte en bank i en EPA. Eller är det som är bästa tänkmanten liksom? Ja, det var det är sant. Eller hur? Vi står och chillar här. Okej. Snälla säg att de inte kommer i kommentarnet. Oh, gud, jag snälla säg att de fortsätter att köra vart fram. Jag tror det. Kolla, sneaky alltså. Jag känner ändå proffs. Nice. Så. Let's go, vi ska dra till kasinot nu och lämna in vårt jobb. Okej, så att jag antar att det man ska göra att man ska antingen typ så köra en vanlig bil. Hitta den här kasinokillen. Hacka honom medan man typ håller sig på avstånd. Alltså jag sprang ju fram till honom och bara, köra. Du bara, är det du som är Lars? Ja, men typ. Men jag trodde man skulle snacka med honom eller något. Jag vet inte, för så här, jag stod ju och fotade honom på såhär jobbig stalker liksom. Du googlar hans adress. Ja men typ. En riktig weird stalker dude liksom. Okej. Så att i alla fall, okej Rina, du har missat helt. Vi gör en casino heist, vi håller på att råna kasinot här då. Ja, jag fick värsta introduktionen på kasinot nyss. Exakt, så att du har missat hela kasino DLC:n. Och nu precis kom kasino heist DLC:n som var på att kolla in. Och det jag har kollat in än så länge är att vi ska råna kasinot. Och nu ska vi gå in där och jag vet typ inte mycket mer. Vad ska vi råna i vårt eget kasin? Ja, för de tog över, alltså han som ägaren Cheng, han blev lurad av Texas-folket. Howdy cowboy. Howdy cowboys-folket. Du kommer se honom sen. Okej, det är så fort du ser en cowboy-hatt, då vet du att det är ondingen liksom. Då vet du att det är en howdy-howdy. En howdy-howdy. Så har du varit inne i kasinot än, eller? Ja, jag fick värsta rundturen. Nice, för här kan vi köpa ett ställe så kan man typ snurra lyckohjulet varje dag. Jag har aldrig vunnit någonting, väldigt sorgligt. Du ser att man kan vinna alfan ifall man har tur. Man kan spela bort sina pengar här, det finns ett tak. Du fattar. Nu håller du på att leta efter någon wifi-signal här förresten. Jag går åt rätt håll nu. Du har appen i telefonen för att titta den. Jag vet inte vart. Nu blir den svagare. Eller nej, den blir starkare. Den är hittat mot inside track. Nu går det snabbare. Här kanske. Staff only. Här måste det vara. Det är någon hemlig dörr här. Ja. Jag har inte öppnat telekameran. Det värsta hacking heisen. Och jag gillar det alltså. Än så länge. Jätteroligt. Ja. För det jag har gjort än så länge att jag har. Okej. Vi håller på att kolla igenom allting. Leta efter grejer. Så är du också inne i kameran eller? Nej. Okej, det är jag som kör kameran. Håll, täck mig. Här är valvet vi ska råna. Men det har varit mycket så här hacking-grejer än så länge. Jag har varit och kollat in kasinot lite så här scopat och typ ser hur det ser ut. Och nu så är det bara kolla vad vi... Kan man panorera kameran förresten? Nu ja, det kan man. Vad roligt. Nice. Leta efter dyrbarheter. Leta efter saker vi kan... ta. Du fattar. Där, ja men typ, vad är vi ute efter här? Jag går in i Valve-kameran igen alltså. Där är staff lobby. Nu är jag inne i kameran på Vault Security. Typ här är ju bra att kolla in. Där är någon dörr verkar det. Här, de Regina, de är också gaming setup i sin källare. Har de? De har fetaste gaming setup. De är fetare än gaming setup. Ja, tyvärr alltså. Tyvärr. Okej. Okay. Du får också råna en bank så kan du... köpa gaming setup. Exakt. Men ändå bra, man ska inte köpa sportbil eller något sånt efter att råna en bank. För det är obvious, men gaming setup. Det är bara onödigt liksom. Okej. Åh, Regina, de har fett med pengar här. Okej. Vi kan exit i security. Vi har jättemycket pengar i valvet. Alltså, så vi har två stycken pallar med feta dollares. Ja, jag ser dem. Jag kollar, jag har varit inne i Vault Security. Jag såg inte så mycket spännande där. Vi har 30 sekunder kvar på kameran, så vi får snabba i så fall. Och staff lobby, jag tror inte det fanns något här. Jag hittar ingenting. Nej. Som jag vet i alla fall. Jag går i nästa 20 sekunder. Har vi någon till? Skynda. Har vi någon till? Bra kamera. Ja, jag vet. Staff entrance här då. Finns något? Ja, de har metalldetektor så vi kan inte komma in med guns här. Point of interest scoped, okej. Jag ska kolla nu. Staff corridor. En sekund kvar. Han är för någonting mer. För där hade vi bra sätt att få många så här point of interest så vi kan
Så, jag tror det kommer ut nu. Jag tror inte du blir busted för att vi var finna. Nej, Leave the Casino. Bra. Det står också hacka på din telefon där. Det är jättekul. Hallå? Är du redo? Kom ut. Har du, jag är skottskadad, hjärtat. Mår du okej, eller? Jag mår helt okej. Du kommer få mobillacken, Regina. Sluta titta ner i telefonen, alltså. Så som här. Släpp telefonen. Så, nu. Största giraffmobillacken jag har sett. Alltså. Oh, jag är så här. Illa, alltså illa. Det är därför, hörni, jag håller koll på hur mycket mobilanvändande ni har på dag. Jag försöker, jag ligger typ 3 timmar och jag mår ju dåligt av det. Jag vill ju gå ner, alltså. På rygg och kolla på telefon. Ja, men som såhär, jag hade ju en sån snubbe när jag typ gick i tvåan. Viktor hette han. Han hade såhär tv-skärm hemma, alltså på sitt rum, det var värsta lyxet. Men han hade den i hörnet längst upp i rummet, så vi typ var tvungna att ligga i en säng, titta rakt upp i taket för att spela såhär Burnout 3. Så det var det konstigaste. Han hade så här liten skärm längst upp i hörnan, längst bort. Jag vet inte hur hans föräldrar tänkte, alltså. Och vi bara, okej, så här ska det vara. Jag låg och kollade på de kanske tänkte smart. Jag tror inte det var så smart, tänk, alltså. Okej, jag tror inte heller. Okej, jag tar och klickar en Range Rover här, alltså. Regina, du är den som tycker om de här Range Roversna mer än Evoque, alltså. Jag älskar dem. Du gillar de gamla fyrkantiga Rangerna, inte de nya. Jag fattar inte varför, alltså. De nya Evoque är så mycket snyggare med runda. Ja, jag kör inte på mig. De är så Big-O. Den här är ju Big-O, den här är ju fyrkant iskuba, alltså. Ja, men det är det jag sa. Jaha, det är det du gillar. Jaha, det är det du gillar. Ah, okay, så jag började skylla på mig. Jag bara, vad snackar om, liksom? Okej, okay, Vault Contents Identified. Ah, okej, okay, soft. Vänta, vi har polisen efter. Ah, just det, vi har sånt en bil. Alltså, jag har... Regina, lyssna, lyssna. Du måste se det. Jag har fyllt ett garage med bankrånarbilar. Ändå... Ja, för jag måste gå och kolla. Ändå åker vi runt i snodda bilar i hela avsnittet. Ja. Innan hade vi en Porsche utan skottsäkra däck. Vad ska man göra ens? Alltså, vad ska man göra? Men det, jag kollade, jag säger det. Hade vi haft den gamla, vanliga vågen, alltså då hade vi snackat. Då har vi snabb bil, alltså, som är inte så stor. Ja. Här är största bilen i mitt liv. Vänta, wow. jag har action. Kom. Haka på här framme. Yeah, right. Vad är det? Han bara, sorry. Han bara, sorry. Jag bara, yeah, right. Jag spränger oss, skjuter 7 missiler. Och sen säger sorry. Okej. Jag tror inte han menar det. Nej. Okej, gud. Jag ska visa mitt bankrona garage. Så ska jag, du får hjälpa mig byta kläder, okej? Okay? Du får vara moderåd, alltså. Nice. Du har ju sett, jag har gått runt i mina såna här kläder i typ 2 år. Min förra outfit var... Jag hade en stekpanna på huvudet förresten. Du såg den, eller hur? Mm. Var du som redigerade den GTA-videon? Nej. Jag vet inte. Jag tror inte det, va? Nej, det jag gör det. Nej, det tror jag inte. För som inte vet, Regina, du redigerar mycket på kanalen, alltså. Du redigerar alla Minecraft-videos, eller hur? Ja. Du redigerar nästan alla GTA-videos också. Många GTA-videos. Ja, eller men hur? Alltså... Ja, precis. Och sen så redigerar vi mer redigerar. Fortnite brukar jag redigera mest. Du redigerar din andra kanal. Ja, Morrisville-videosna. Och sen Forza ibland. Och de flesta Need for Speed. Ja. Ja, det är bra kämpat, alltså. Kommer du in i en begrav så behöver jag invita dig. Buzz. Buzz it up. Jag ska fixa, alltså. Nej, Buzz. Philip Crater. Nej, har du plingat eller? Du måste gå till den här blågrejen och plinga. Ja, men jag måste göra det. Okej. Du var så snabb på det, alltså. Tog en timme för. Yeah. Kan du förvälja mig? Här är mitt bankrona garage, alltså. Vad tycker du? Oh, nice. Jag älskar att man kan springa igen. Ja, jag vet. De har fixat det. Och vilka, har du polerat golvet eller? Ja, alltså det är ren saliv. Mm. Ja, så du är inte hånglar med mig, alltså. Såhär sandpapperstunga. Det var så små hårstrumpar. Vi tar den här coola. Big Buffalo, eller? Mm-hmm. Buffalo. Big Buffalo? Eller kan man sitta 4 i den? Ja, det är ju bara hoppa in en grön där bak, alltså. Eller 3 eller något. För jag tänkte att det var något mer här i. Ja, vi kan sitta. Jag tror man kan sitta fett många här. Men vad gör min gubbe? Jag vet inte, du bara går... Vad gör du, Ringo? Men kolla! Vad håller du på med? Du går ju... Det går själv! Vart är du på väg? Ska du gå runt alla bilar på toppen? Men det var inte Låt den göra. Så jag vill bara se vad som händer. Vad gör gubben? Låt gubben styra, alltså. Du försöker gå in i Ferrari. Släpp dörren, va? Det är sjuk i huvudet, alltså. Jag lovar dig. Kolla, jag trycker nu.
Nice. Han klättrar in. Nu kör vi. Alltså du bara går till dörren. Ferrari rycker i dörren och så bara går iväg. Ja men alltså jag tröckar upp. Jag gick liksom. Jag bara... Det är konstigt att jag sett på länge. Är det du som bombar granat eller? Jajamensan. Okej, soft. Jag tänkte vi skulle gå och byta kläder men... Jag vet jag vet inte ifall det kommer bli av nu alltså. Aj. Vadå, varför ser du arg? För du sitter i en bepansrad bil och skjuter granatkastare. Varför säger du arg för? Hello. Okej, vänta, jag gör såhär. Jag låter er stå kvar och vakta er utanför. Ni får vakta, okej? Nej! Ni vaktar, jag går och shoppar. Jag blir tagen av gänget. Ja, det är klart att skjuta granatkastare i någon annans område, alltså. För jag håller er till ditt place, liksom. Okej, jag ska checka outfits här, då. Och de har Diamond Casino Heist. Åh, vänta. Man kan köpa den efter man har klarat den kan man köpa den. Men de är inte snygga, de är lite konstiga. Sen har vi Upscale Armor. Åh, men den här vill man ju ha. Så det här ser ut som mina gamla kläder. Det är riktigt bankrån outfit. Men jag måste klara. Okej, okay, vänta. Jag tror man måste typ köra. Regina var sjuk för att blåsa upp kläderna. So unlock this item for purchase by completing the Diamond Casino Heist finale while using it. Så att vi måste använda de kläder man blåsa upp på Casino DLC:n. Behöver man använda heist finalen för att blåsa upp. Och jag antar att man bara kan använda en outfit åt gången. Så man vill köra heist finalen typ 100 gånger. Vad sjukt. Ja. Finns det några bra, det är inte jätte, alltså det är bra bankrona kläder men man kan ju inte köpa någonting, vad sorgligt. Men de har ju hur mycket som helst dock, men det går inte att köpa något. Inte ens valet worker liksom, FIB suits. Unlock this item by completing prep work, okay, så att vissa låser upp genom att bara köra. Typ här är någon bankrånar, här är någon så här lite konstiga grejer här. Man kan ha på sig, vad heter det, vad heter det, Gina? Reflexväst kan man ha på sig, alltså. Det måste jag. Kan inte vi inte ha reflexväst och så pimpar vi, köper vi nya epor och pimpar dem, alltså. Ja, men det får vi göra. Jag är fett på. De har så mycket sjuka kläder dock, alltså. Här är brandmänskläder. Och det var det sista. Okej, okay, jag kan inte köpa någonting, vad sorgligt. Varför? Aha, just det. Ja. Jag gör så här, jag köper något så får du säga vad jag tycker om det, alltså. Har du köpt? Strax. Det är konstigt. Det är konstigt, men får se vad jag tycker. Står och skrattar sig. Alltså... Gå ut över dig då, kom och kolla på mig. Aha. Kom hit. Kom igen, tänk på min sandpapperstunga. Kom. Hejdå. Jag ber. Nej. Alla, var ska du? Jag ska gå ut härifrån. Jag känner mig som Tom Cruise här, alltså. Vem som tycker det här då? Gud, det lyser. Japp. Konstiga tider, hörni. Tack så jättemycket för att du kollat. Vi behöver köta vidare. Casino Heisen, känner jag dig innan. Det är mycket att göra. Ja, alltså. Vi kör. Vi får göra. Mycket att stå i. Mycket att stå i. Mycket bil att köpa. Mycket att fixa. Tills nästa avsnitt. Ta hand om er. Tack för att ni kollat. Hejdå. Hejdå.